Hej! Vid den här tiden på året så brukar jag uppdatera vår jullänksida. I år har jag tänkt att skapa en padlet, en vägg istället. Och jag ska visa hur jag tänkte ha det. Jag går till padlet.com och har loggat in. Och nu gäller det att skapa en ny vägg. Den här väggen ska innehålla julmusik, spel och lite saga har jag tänkt. När jag är inloggad så har jag ett kugghjul här nere. Och på det kugghjulet så kan jag börja med att skriva en titel. Julsånger. Och sen kan jag välja bakgrundsbild. Jag tar en grön. Och nu är det bara att börja och bygga min vägg. Genom att dubbelklicka på ytan så får jag en container och i den container kan jag lägga till dokument, jag kan lägga till filmklipp och länksidor och annat. Och nu har jag förberett så att jag har en sida som heter julsånger.se. Jag kopierar länken och klistrar in den och lägger till. Skulle jag vilja lägga en titel så gör jag det. Jag gör ännu en och här har jag då tänkt att ha lite YouTube-klipp. Julsånger för barn. Och här har vi på YouTube lite olika klipp som passar. Kopiera länken och går till min Padlet och lägger till den. Så här bygger man upp sin vägg. När man är nöjd så har man lite inställningar man kan göra. Och det gör man nere på kugghjulet här. Vi ska kika vidare. Bakgrundsbild tittar vi på. Layout. Då kan jag välja om jag vill ha containrar eller jag vill de ska placeras i en ström under varandra. Jag är nöjd med den. Integritet. Hur vill jag dela med mig? Ska det vara en dold länk så att de som får länken kan se det? Eller ska det vara helt publikt? Och jag tänkte att vi skulle dela med oss av våra bästa tips. Jag vill gärna att ni skriver på min vägg. Så därför väljer jag helt publikt och kan skriva. Längst ner så måste jag trycka skicka för att det ska sparas. Adressen kan vara lite intressant. Den är ju svår att komma ihåg så jag väljer istället att skriva musik. Och den var tillgänglig så att det gick att välja. Och då ändras det här uppe. Hur ska jag då få in det här i fronten? Jo, genom att ta på dela-knappen så kan jag då på olika sätt dela med mig. Men nu ska vi bädda in det här i fronten hade jag tänkt. Så då tar jag inbäddningskoden som jag kopierar. Och sen går jag in på min frontersida. Och i arkivet under jul på rikt så ska jag skapa en sida. Och den här sidan skulle ju handla om julsånger, var det va? Jag döper den till julsånger och säger spara. Infoga text. Och för att kunna bädda in så behöver jag gå till källa. Och klistra in den inbäddade koden och sen växlar jag. Och längst ner så sparar jag. Nu ska vi se om vi kan se min pad. Yes! Här har jag den. Och då har jag tänkt att bygga upp min länksida med hjälp av Padlet-sidor istället. För jag tycker att det blir mycket, mycket tydligare för oss att kunna titta på till exempel olika filmer där vi visar hur man skapar olika pussel. Jag har även skapat en Padlet-sida som handlar om julkort. Och ni kommer att få länkarna till de här så att jag hoppas att vi kan dela våra goda exempel genom att ni testar och skriva så får jag se om det uppdateras på vår frontersida. Spännande. God jul på er!